Karl den tionde Gustav ur kommande Sveriges myntbok börjar närma sig färdigt resultat då. Och här har vi då sidor ur kommande bok med omfattande statistiskt arbete, nya typindelningar med porträtttyper på två marker bland annat. Jag illustrerar samtliga kända varianter och avvikelser. Enmarkerna lika då, det finns en del nya varianter på dem. Framförallt så är det en omfattande statistik där jag går tillbaks till Sven Svenssons första försäljning, Hirschmyntationen 1966. Så att ungefär 50 år tillbaka i tiden som jag tittar på försäljningsstatistik då. Ettöringar är ju intressant. Här har jag fått in nytt material och dokumenterat nya tidigare odokumenterade varianter. Bland annat så har vi ju här med myntmästarmärket klockan 18 på både typ 1 och typ 2. Och vi har fått in en bild på den extremt sällsynta typ 2C där vi har... Där myntmästarmärket helt saknas då. Den känner vi för närvarande till endast två exemplar av. Det avbildade exemplaret är Sven Svensson från en SNF-auktion här nu alldeles nyligen. Sen när vi kommer in på kastmynten, ja, där blir det ju väldigt mycket mer intressant. Det förs diskussioner här, eller jag får ett resonemang om vilka de faktiska valörerna är. Som i det här fallet såldes ju på Bonde, det var en Ulf Nordlinds myntauktion då, den Pedforden av tvåmarken, den har då alltid sålts som en fyrmark. Frågan är om det verkligen är en fyrmark. Jag kommer göra en haltanalys på det här myntet inom kort, och just nu så om man korsrefererar myntförordningar med vikter och haltanalys så förefaller det som att den bäst passar in på en 2/3 riksdaler då. Men det kommer att visas här inom kort när vi gör en haltanalys. Likadant har vi här då. Här finns det ju då kastmynt som tidigare har hänförts av Hildebrand som medaljer. Ja, vad är egentligen skillnaden mellan en medalj och ett mynt? Ja, det är också en diskussion som man kan föra. Även här så, beroende på vilken halt den här är präglad i, så kan man då hänföra den till olika valörer. Och den har ju då traditionellt kallats för 2/3 riksdaler, vilket är en väldigt udda vikt. Enligt de myntrekenskaperna från 1660 som finns bevarade så är den här då beskriven, eller man har uppgivit den som 3 1/6 riksdaler. Återigen en väldigt krokig valör. Men gör man då ett resonemang kring halter, myntförordningar, så mest troligt är att den har en vikt av 15 mark. Men återigen, haltanalyser inom kort kommer att visa på vilken valör den har. Sen kommer vi in till nästa intressanta område, riksdalermynten. Det finns medaljpräglade riksdalrar med en stamp. Det finns riksdalermynt präglade då med stampar avsedda för 2/3 riksdalen. Återigen, i de myntrekenskaper som finns bevarade från tiden så finns ingenting angivet om hela riksdaler utan endast 2/3 riksdaler. Likadant med den 10-dukaten som är avbildad här som återfanns på skeppsvaket Kronan. Saknas också helt i mynträkenskaperna. Sen kommer vi då till 2/3 riksdalen, eller den så kallade 2/3 riksdalen. Samma sak här. Den är ju då underviktig jämfört med riksdalermynten, och gör man då en korsreferering mellan myntförordningar och vikter och eventuella halter så förefaller den här närmast vara en 4 mark viktsmässigt då. Men återigen, vi kommer göra en haltanalys på det här inom kort och nya besked i frågan kommer.
Plåtmynten självklart, samtliga Karl X:s plåtmynt är ju extremt sällsynta. Kopparmynt, besittningsmynt och återigen en omfattande variant och statistikbeskrivning. Olika porträtttyper. Mycket av det här är inte dokumenterat i katalog tidigare då, va? Och så vidare då, va? Katalogen kommer att komma inom kort och jag kommer att finnas på plats på mässor, auktioner, klubbkvällar där ni kan komma och titta på katalogen. Okej, tack ska ni ha. Hej.